Lena Aggestam, hon är ny verksamhetsledare för något som heter Kommunakademin Väst. Det är en samverkansarena som högskolan har tillsammans med 14 kommuner i Fyrbodal här i vårt närområde. Ganska ny skapad sådan som är till för att skapa en struktur egentligen för en ökad samverkan mellan kommunerna och högskolan. Så jag har bjudit in Lena. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Roligt att ha det här. Det är ju alldeles splittrans ny på jobbet. Så är det. En vecka. Ja, exakt. Ja. Ja. Hur känns detta då? Jätteroligt. Ja. Det gör verkligen det. Förra veckan var intensiv naturligtvis. Ja. Många nya människor. Men fantastiskt bemötande och ett intresse kring Kommunakademin Väst. Jag kände mig oerhört förväntansvärd och privilegierad som har förmånen att fått det här uppdraget. Man vill ju då fråga, man blir nyfiken, alltså, vad lockar dig med rollen som då är en ny roll? Ja. Det har ju varit ett uppbyggnadsskede nu en ganska lång tid, men nu är du då först på plats som verksamhetsledare. Vad lockar dig med detta? Ja, det är många saker, men det korta svaret är att det här är en unik satsning som jag tror stenhårt på. Och då liksom får möjlighet att vara med och leda och vara en del av den här satsningen så här tidigt också. Det känns fantastiskt som sagt. Men jag känner mig också väldigt ödmjuk inför uppgiften för att det är komplext. Men så mycket möjligheter. Så det känns jätteroligt. Ja, man tänker ju att det är ganska utmanande roll också. Mm, mm. Med så pass många aktörer. Ja, så är det. Så att, Men det är ju det som också är så fascinerande. För tänk vilken kompetens det finns i alla de här aktörerna. Både på kommunsidan och på Högskolan Väst. Och tillsammans kan det här bli något alldeles fantastiskt. Mm, mm. Ja, jättespännande att du är här. Man tänker på förstås lite kring din bakgrund. Vad har du gjort förut? Ja, närmast kommer jag från högskolan i Skövde. Där jag hade ett uppdrag som, jag var anställd som lektor och hade ett uppdrag som avdelningschef för en av våra tre avdelningar på Institutionen för informationsteknologi. Mm. Och sen hade jag också ett uppdrag som projektledare för ett treårigt forsknings- och samverkansprojekt. Så det är det jag kommer närmast ifrån. Mm. Det är ju en kombination, så att säga, samverkan mellan akademi och kommun. Har du någon kommunerfarenhet eller hur ser det ut? Nej, inte kommunerfarenhet, men jag har landstingserfarenhet. Så tittar man på min yrkesbakgrund bakåt i tid så har jag varit ungefär 15 år på högskolan i Skövde. Först mellan ungefär 2000 till 2010 och sen nu 4 år då från 2010 till 2014. Och däremellan så jobbade jag på Västra Götalandsregionen 2010 till 2014. Och då jobbade jag med strategiska utvecklingsfrågor inom hälso- och sjukvården. Främst på uppdrag av regiondirektören. Mm. Och jag hade också en roll som utvecklingschef på Alingsås lasarett. Och det också var kvalitet och övergripande strategiska frågor. Och det är klart, kommun och landsting är inte samma. Men det är kommunalt, förlåt mig, politiskt styrda verksamheter i båda fallen. Så jag tror ändå att det finns en hel del likheter. Och ser man till de olika förvaltningar i hälso- och sjukvården så har de mycket gemensamt, men de skiljer sig också oerhört mycket. Och så antar jag att det också är med kommunerna i Fyrbodalsområdet. Så att på något sätt förenade den här tjänsten mina båda yrkesben, om jag kan uttrycka mig så. Mm. Mm. Ja, det låter ju så. Det måste ju vara en väldig fördel. Ja, det tror jag. Jag hoppas på det. Jag tror det. Och det var det som också lockade så med tjänsten. Ja, ja. Sen brinner jag ju för verksamhetsutveckling också. Ja, ja. Och det är klart. Det passar ju naturligtvis väldigt bra. Det här. Ja, men det är, det är ju det handlar om. Ja, men det är ju det det handlar om. Och på något sätt, det som liksom driver mig och får mig engagerad, det är just det att tillsammans med andra kunna göra skillnad. Kunna liksom sträva efter och jobba efter att hela tiden bli lite, lite bättre på att tillgodose de vi är till för helt enkelt. Va? För den som, jag brukar säga det och det är jag inte ensam om, den som liksom slutar vilja bli bättre, den slutar att vara bra. Så det är ju det här att livslånga lärandet och fortsätta att utveckla. Mm. Det rimmar ju väldigt väl med högskolans idé om också att skapa kunskap i samverkan, tänker jag. Så att absolut, för mig är det så att kunskapsutveckling och lärande, det är navet när vi pratar verksamhetsutveckling och kvalitetsutveckling. Det är det handlar om. Och då liksom tror jag att det är så oerhört viktigt att skapa strukturer och förutsättningar för att kunna utveckla kunskap, kunna bygga kunskap, göra det tillgängligt för alla. Det här livslånga lärandet. Och då måste vi ha samverkan. Och det är ju det här Kommunakademin Väst handlar om. Mm. Om man tänker då, du har ju inte naturligtvis valt då den här rollen själv. Det är ju någon annan som väljer ut dig förstås. Men om du ser till dig själv, vilka styrkor tycker du att du har med dig i din personlighet eller från dina erfarenheter som gagnar liksom dig i den här rollen?
Ja, erfarenhet, tror jag just att jag har erfarenhet från både akademi och politiskt styrd verksamhet och då med strategiskt övergripande uppdrag. Det tror jag är en bra bakgrund utifrån den profil som verksamhetsledare för Kommunakademin Väst enligt annonsen efterfrågades. Det tror jag. Och ser man till min, om jag säger så, akademiska bakgrund, så jag gjorde min, när jag disputerade 2008, så handlade det om lärande organisationer och knowledge management. Alltså vi jobbar för att styra och sprida kunskap och lära av varandra. Och jag blev utsedd till docent då 2016, och där är mitt område också. Hur designar man utvecklingsarbete för att få dem hållbara över tid? Så även den delen tror jag dockar an väl. Och sen gjorde jag oerhört stora erfarenheter, tycker jag själv, under mina år i regionen när jag jobbade med den här typen av frågor på en övergripande nivå. Så det tror jag lite yrkesmässigt. Mm. Personlighetsmässigt då? Ja, det är ju egentligen något som någon annan ska svara på, eller hur Anna? Ja, det är liksom svårt är att svara på själv. Men man kanske kan känna att det finns vissa styrkor igen för vissa roller eller så. Jag får ju ofta höra att jag är liksom engagerad och även engagerande. Att det liksom blir positivt och man känner ett go. Och det tror jag är bra i den här typen av roll. Sen har jag också jag har en pedagogisk utbildning, och jag tror att jag har en ganska god pedagogisk förmåga, för det handlar ju om också, dialog är ju oerhört centralt här och så vidare, att det tror jag också är viktigt. Sen tror jag kanske en av mina främsta fördelar, det tror jag ändå är min förmåga att knyta ihop från olika perspektiv och se helhet, alltså förstå och skapa bilder så att man kan få en gemensam bild över saker och ting utifrån ett helhetsperspektiv och dess roll och villkor i sammanhanget, tror jag. Men det är en svår fråga att svara på. Det är klart, det känns ju viktiga delar. Det är ju ändå någon sorts mäklarroll eller att få ihop mycket. Ja, katalysatorroll kan man nästan också se det, att bidra till det här. Och sen tycker jag om, alltså för mig, jag tycker om att jobba med olika människor och träffas och den dynamiken. Mm. Och just också att det var viktigt för mig när jag bestämde för att söka den här tjänsten, att det är ju ändå ett ledaruppdrag, och där har jag ett antal, vad ska vi kalla för, värderingar som jag tycker är viktigt. Och det ena är just det att göra det tillsammans. Och det var ju också oerhört tydligt det där. Och likadant att det handlar om ett lärande hela tiden. Och det tyckte jag också blev väldigt tydligt i det här. Låter lovande. Jättekul. Om man ser till Lena som person då. Vad har du för intressen och sådär utanför jobbet? Ja. Det är också lite roligt att höra. Ja. Idrott har alltid varit ett jättestort intresse. Som yngre gjorde jag väl allt det där, du vet, med lagidrotter och så vidare. Men så senare år så har jag sprungit oerhört mycket för eget välbefinnande. Men sen har jag haft en fotskada, så jag opererades faktiskt här i min fot här i december. Så det med löpning, det är det. Blir inte så mycket framöver, men det finns ju annat. Det finns cykling, och jag cyklade Vätternrundan med min dotter här förra sommaren. Och jag ska försöka fundera på och få reda på lite grann i Trollhättan hur man kan jobba, gå på gym och träna på andra sätt och så. Så att det är viktigt, och även att titta på idrott. SOAS är ju fantastiskt. Har du bosatt dig i Trollhättan eller hur? Nej. Vi bor på Orust numera och trivs jättebra. Flyttade dit permanent för 3 år sedan. Men har då haft en lägenhet i Herrljunga under de åren som jag jobbade här på Skövde. Kommer annars från Essunga kommun där vi har bott på gård och så vidare. Sen har jag ett annat fritidsintresse som jag måste få nämna också. Ja, det får du avslöja. Ja, jag är med i en liten buskisgrupp som heter Högtryck. Och det är jätteroligt. Där klär vi ut. Teater alltså? Ja, vi klär ut. Vi sjunger och spelar. Vi tar kända melodier, sätter nya texter efter dagsaktuella händelser och fenomen i samhället, och så sjunger vi och underhåller på kalas och sådär på ganska bred västgötska. Det är jättekul. Det lät härligt. Det är jätteroligt. Det ska jag komma ihåg. Ja. Kanske vi kan använda någon gång. Absolut. Ja, bara avslutningsvis, vad händer nu den närmsta tiden framöver? Du förstår, du håller ju på att sätta dig in i hela högskolevärlden och kommunvärlden här just. Men den närmaste. Precis, ja, men så är det ju. Här har jag ju en enorm fördel, eftersom Lena Lindé och Lena Fischer som liksom har jobbat med att etablera Kommunakademin Väst ju finns här. Så att det är ju en unik möjlighet för mig att ha den, att vi pratar och diskuterar och de förklarar och visar vad man har gjort och sätter mig in i arbetet. Så att förra veckan, och det kommer vi fortsätta med, så har ju vi en hel del avstämningar och dialogmöten och så vidare. Sen läser jag ju in mig på material naturligtvis och verksamhetsplaner och budget och sen saker. Men det viktigaste är ju att träffa människor. Att lära känna, om jag säger så, Kommunakademin Väst. Och då är det ju högskolan och det är kommunerna naturligtvis och kunskapsförbundet och så vidare.
Och därför så är en, för mig jättecentral del här under våren att besöka alla kommuner. Lite kommunturné nu så att säga. Absolut. Mm. Och institutioner och enheter på Högskolan Väst. För att ska vi kunna jobba tillsammans så måste vi lära känna varandra. Mm. Så att det är det som står på agendan och jag ser jättemycket fram emot det. Ja, det förstår jag. Ja, för det handlar om att göra detta tillsammans. Man kan göra mycket ensam, men tillsammans kan vi åstadkomma så mycket mer. Förra våren var ju rektor på kommunturné när han var ny också i det här syftet. Så att då blir det en ny kommunturné nu då. Ja, det ska bli jätteroligt. Absolut. Då får jag säga lycka till. Tack så jättemycket. Och så ses vi säkert i ett annat sammanhang framöver. Det när det har gått en bit. Tack så mycket. Tack för att du kom. Hej.